Hej! Då har vi kommit till min tredje video om det här med att bli och vara statist. Och idag så är jag på en reklamfilmsinspelning, lite kul, en utomhusscen. Och då får man ju inte bli överraskad. När man blir överraskad så börjar det snöa helt plötsligt här. Den 19 oktober. Vart är världen på väg? Men i vilket fall. I mina förra videos här så berättade jag lite grann om min egen resa och lite grann om var man hittar de här jobben. Och idag så tänkte jag komma in på hur ska man då göra för att få dem? Och likaså, vad ska man inte göra? Så att häng med! Ja, vad ska man göra och vad ska man inte göra för att få såna här filmuppdrag? Det handlar mycket om att hamna på filmproducentens kvalificeringslista för den här rollen. Och det innebär inledningsvis i alla fall ofta att man ska producera en videopresentation av sig själv och bifoga ansökan då. Och jag tänkte ta upp några sådana videopresentationer senare. Några som har funkat men också som inte har funkat som jag tänkte kunde vara intressant. Det här med skådespeleriet och statisteriet, det har ju blivit en hobby för mig då. Och efter den här filminspelningen i förra veckan så var det ju dags för mig att packa väskan. Jag är ju sjökapten till vardags och det innebär att jag med viss regelbundenhet drar ut i sjöss för några veckor eller månader. Men också är hemma motsvarande perioder där jag är ledig. Och det har varit förutsättningen för mig att kunna ta såna här uppdrag då. Och ja, det finns som kuriosa så finns det en gemensam nämnare mellan expeditionsfartygsbranschen och filmbranschen. Och det är att när man får en sån här filmroll så får man ofta skriva på ett sekretessavtal där man förbinder sig att inte berätta något om den här rollen, vad den handlar om och vad den här produktionen går ut på. Och så är det ibland också i expeditionsfartygsbranschen att, och så är det på det här fartyget, att vi har förbundit oss att inte berätta eller publicera i sociala medier vilket fartyg vi är ombord på, vad det här uppdraget handlar om. Så att, men här sitter jag ju nu och det här, det är min egen hytt och jag betraktar det som en egen privata sfär, så det må ju gå an. Och då får ju ni också se hur en kapten bor på ett sånt här fartyg. Och så mycket kan jag berätta i alla fall att precis nu så befinner vi oss ett stycke nord om polcirkeln och att det är nästan lika händelserikt som filminspelningen i förra veckan. Det är definitivt kallare och blåsigare i alla fall, det kan jag säga. Så att, låt oss återvända till den här filminspelningen i förra veckan. Och jag tänkte att låt oss ta det som ett exempel på hur man kan få ett sånt här uppdrag. Det hela börjar med ett mejl från en castingbyrå som varit inne på statist.se. Uppenbarligen ett massmejl eftersom avsändaren är detsamma som adressaten. Det här mejlet visar på flera saker som kan vara värda att notera. Dels naturligtvis att statist.se funkar och att det är viktigt att CV:n är uppdaterad. Av flera skäl faktiskt. Någonting som jag kommer tillbaka till. Det andra är att det kan vara snabba puckar. Likaså den typiska arvodesnivån för ett sånt här mindre jobb. Och det här sista med arvoden, det tänkte jag också återkomma till i en senare video. Nåväl, min tanke var att inte lägga för mycket krut på den här ansökan. Jag visste ju på det här stadiet inte vilka chanser jag skulle kunna ha för det och så. Men jag hittade ett videoklipp från en annan produktion i en lite liknande roll. Ett klipp bakom kameran så att säga, som jag väldigt enkelt kunde bifoga om min ansökan. Och det här är ett litet tips att när ni är ute på inspelningar, ta kanske inte bara en bild utan gärna lite videosnuttar bakom kameran som kan vara användbara i olika sammanhang. Ibland så får man göra det, ibland så får man inte göra det. Jag tog och bifogade klippet helt enkelt och så skickade jag iväg det. Det kom ett ganska snabbt svar. Och här fick jag också besked om att det stod mellan mig och en annan.
Och strax därefter så kom en bekräftelse på att jag fick det här uppdraget. Nu så tänkte jag visa ett exempel på en ansökan som inte funkar och vilka erfarenheter man kan dra av det. Det var ett castingbolag som annonserade ut ett uppdrag på statist.se då, som lät hur kul som helst. En serie reklamfilmer där huvudrollen visade sig vara en nördig typ som snöat in på sig själv som riddare. Och nu ville då castingbolaget ha några self-tapes på hur man tänkte så gestalta den här karaktären. Och som då skulle visa hur man dels gömde ett armbar bakom ryggen, hur man knäcker ett ägg med ett svärd, hur man slår in julklappar med ett svärd och hur man hanterar en getingenhjälp. Jag tyckte att det här lät jättekul, så att jag la en del krut på det här och tänkte att här ska jag ju lägga in lite egen tolkning och ta ut svängarna lite grann. Och det här blev då resultatet. Vad gör du för något, Ulf? Ja, men här sitter jag och nu ska vi ju försöka få Leo att tro på tomten då. Så att här sitter jag och slår in lite paket som ska komma genom den här nisseporten då. Här är det ju tänkt så att, ja. Det blir många paket då. Ja, det är ju inget man tar rätt på. Ja, jag tyckte att det här blev ju jättekul och bra. Men det tyckte ju inte produktionsbolaget då. Det blev ju inget med det. Vilka slutsatser kan man då dra av det här? Ja, det är väl att komplicera inte till det. Less is more är väl det som gäller i den här branschen. Och den är ganska krass då. Det finns naturligtvis väldigt mycket mer att säga om det här att positionera sig för ett uppdrag. Och ett viktigt verktyg för att göra det är att försöka få till en showreel. En showreel, det är lite videoklipp som visar hur man agerar framför kameran då. Och som nödvändigtvis inte behöver innebära massa tidigare roller, filmroller. Och det tänkte jag komma tillbaka till i nästa video. Som väl kommer när jag har kommit tillbaka till Sverige då. Så att stay tuned.